Morfar, kan du läsa en saga? I sagornas värld skapar vi minnen för livet. Din röst är en del av det. Storymy ger dig möjlighet att läsa in och dela en saga med någon du tycker om, även om ni inte befinner er på samma plats. Ladda ner Storymy på din iPad och läs in en saga redan idag. Dela med barn, barnbarn och vänner, så kan de lyssna på din röst till sin favoritsaga när de vill. Just nu bjuder vi på 3 sagor när du laddar ner appen. Och om ni ansluter er nu får ni tillgång till över 100 välkända sagor för endast 50 kronor i månaden. StoryMe. Sagor var och när som helst.